Regeringen måste snart fatta ett beslut om vad som ska hända med det använda kärnbränslet från kärnkraftverken. Om inte ett besked lämnas inom en snar framtid riskerar nuvarande lager att bli fulla och kärnkraftverken tvingas stänga. Med mig för att kommentera detta har jag då Mattias Bäckström Johansson som är tidigare operatör på ett kärnkraftverk och nu riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Välkommen Mattias! Tack så mycket! Kan du förklara oss, varför har inte regeringen fattat ett beslut om det här ännu? Det är ju fler som undrar det och som har tryckt på och där riksdagen har riktat ett tillkännagivande om att man ska hantera det här ärendet skyndsamt. Och det är ju ett ärende som inte är nytt på något sätt. Det har legat över tio år sedan som SKB lämnade in den här ansökan och där den har prövats i domstol och av myndigheter och många andra. Men går man bortom det så är faktiskt frågan bra mycket äldre än så. Att vi har ju hållit på i Sverige och forskar kring ett slutförvar sedan 70-talet och jobbat med det kontinuerligt och där man har var tredje år kommit med forskningsrapporter som har granskats och så vidare. Och, men varför har inget hänt då? Varför tar det så lång tid? Ja, nej, men det är som en fråga för att det som oroar nu det är ju att det kan få väldigt allvarliga konsekvenser. För här handlar det om att delvis lösa ut frågan om ett slutförvar men även att kunna öka kapaciteten i mellanlagret för använt kärnbränsle. Och här så kan man inte berätta hur lång tid det kommer ta, man kan inte berätta vad man vill titta närmare på och det är ju trots att domstolarna har prövat frågan, man har en tillstyrkan från sin egen expertmyndighet och även Oskarshamn och Östhammars kommun som är berörda har båda tillstyrkt det. Det enda som saknas egentligen det är ju att regeringen ska besluta om tillåtlighet för att kunna gå vidare i processen, men vilket man undviker att göra. Men vad blir konsekvenserna av det här då? Det som vi ser som kan vara de absolut allvarligaste konsekvenserna det är att man gör bedömningen av att det kommer att krävas ett beslut innan sista augusti i år. Annars så kommer vi eventuellt ha kärnkraftsreaktorer som inte kan starta efter sina revisionsavställningar under de kommande åren. Vilket vore en fullständig katastrof för de som är beroende av el i Sverige. Vilket innebär i praktiken alla och även företagen. Och där vi kommer kunna se avsevärt högre elpriser. Och där vi kan se att vi blir mycket mer beroende av kolkraft från grannländer. Så att det här är ju en extremt viktig fråga att hantera. Och på kort tid och se till att man kan gå vidare i den här processen. Men vad är det som hindrar då att regeringen går vidare med det här? De har ju inte direkt varit så kärnkraftsvänliga hittills kan man tycka. Det finns egentligen ingenting som hindrar i sak. Alla de underlag som behövs för att fatta ett beslut har man på sitt bord. Man fick det sista pusselbiten som var ju ett besked från kommunfullmäktige i Östhammars kommun under oktober månad. Och nu så har det då legat över ett halvår utan att man har kommit vidare. Och där man fortfarande konsekvent vägrar att svara på frågor om hur lång tid kan det ta, vad vill man titta närmare på, utan där man istället kan fundera på om det verkligen finns en vilja av att fatta beslut kring ett slutförvar för använt kärnbränsle eller för att man bara gör det här till en skenprocess. Men varför tror du att det finns en så dålig vilja hos regeringen här? Det handlar om så i grund och botten det är ju att det finns ett ideologiskt motstånd mot kärnkraften som är uppenbar från Miljöpartiets sida och där man försöker att då kuppa frågan genom att man har Miljödepartementet och där man då försöker att dra ut på tiden så mycket som möjligt för att det ska få konsekvenser för kärnkraften, vilket är helt orimligt sett till att vi måste hantera det använda kärnbränslet oaktat vad man tycker om kärnkraft, men även för Oskarshamns kommun som har åtagit sig att under tiden mellanlagra det här bränslet i Oskarshamn och där man har ställt villkor för de anläggningar, vilket nu från regeringens sida ser ut att bryta de löften man har givit tidigare. Mm. Tack så jättemycket Mattias Bäckström Johansson för att du kunde vara med mig och kommentera det här idag. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks. Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.